Hallå allihopa, mitt namn är Swee1 Man och tillbaka till Limbo. Resume, I pressed resume. Okej, ska du balla din antar. Så, nu ska vi fortsätta med Limbo. Woohoo! Oh, jag kommer inte ihåg om det finns, nej det finns ingen sound. Kommer inte ihåg all kontroll. Jag åt nyss mat och sen kontroll igen. Så ja. Kontroll. Bra. The fuck? No. I'm on. Why am I on drugs? No. Oh fuck. Så ja, jag kommer från jobbet ganska nedlagt. Men ja, i mina let's plays försöker jag i alla fall att inte prata allt för mycket om random shit. Så ja, jag försöker i alla fall. Det går ju inte riktigt alltid. Så vad fan är det som händer? Hud, nope. Gå Limbo. Snubbe, lille kille, Limbo kille. Hoppa! Huh! Yes! Oh shit. Yes! No. Yes, eat me. No! Come on! Oh fuck. Som sagt, Limbo. Väldigt frustrerande spel, men väldigt kul i alla fall. Så, ja. Jag har inte sett mycket bra. Men vi måste försöka få se hur jag kan få det här att funka. Jag vet i alla fall hur man ska göra det här. Men det är bara hoppa. Jag tror jag vet att den är bara rädd för solsken, så... Nej, biffar ja, kanske... Aha! Jag tror jag fick det att funka nu. För nu kommer jag inte kunna dö där i vattnet här, så... Det är plus. Hopp. Nej! Vad dum jag var. Jag måste ju putta lite längre bara. Awesome. Men nu vet jag i alla fall hur vi ska göra. Vi, jag. I'm selfish bitch. Så, ja, Limbo. Typ. Egentligen är det typ sista minuten. Jag har till och med glömt bort att publicera episod 3 och 4 nu av Limbo. Jag märkte... igår kväll bara, oj då, jag har ju ingen recording kvar. Ingen alls är klar med allt just nu. Så det är bra på sätt och vis, för du får nya grejer hela tiden, men... Nej, måste vänta. Ah, irriterande. Limbo kille. Du ful. Om ni hör en fläkt i bakgrunden så är det just min fläkt jag har, för det är skållhet i mitt rum. Som överallt annat just idag. Det är väldigt varmt. Åh, imorgon är torsdag, då slutar jag tidigt. Hopp! Så midsommar snart, det är kul. Just nu, just idag, som nu är jag väldigt ofokuserad. Men som sagt, det är lite sista minuten och sen... Även att jag hade lust att köra Limbo så... Nej, egentligen inte 1000% lust att hitta den, men... hur ska det gå? Hur ska jag göra? Okej, just sådana här skräckspel, skräck och skräck, det är inte så jätteläskigt Limbo, men... I alla fall lite läskigt tycker jag, i alla fall. Vissa stunder så är det mycket roligare att köra blind, och just puzzle games tycker jag, för annars är... Då är det ingen utmaning. Ja, jag kan alla pussel, jag vet inte. Men som det var i början, det var inte dugg roligt. Tyckte inte jag i alla fall. Så... Undrar om du har något med de där idioterna att göra. Yes. Tackar! Woohoo! I'm the
very best. And no one ever. Okej, vad är det med musiken? Jävla äcklig grej. Gumbastomp! Ja. Jag litar inte på honom. Jag litar inte ett dugg på den här världen. Hup. Aha, jag tror jag vet vad man ska göra. Upp limbo pojke, upp med dig. Kom igen. Upp limbo pojke upp, upp. Jag har förstört det här, eller hur va? Upp, kom igen limbo pojke. Limbo pojke! Kanske kan dra den här. Ja, det är så bra. Varför tänkte jag inte på det här från början? Inte mig, fråga min hjärna. Snälla, gör inte det. Har inte något med den att göra. Det är inget bra. Du ditt lilla as! Förlåt att jag ser för tur, men jag försöker faktiskt koncentrera er. As! Fram med dig! Så. Gumbaston! Antagligen behöver jag den där saken på honom. Den där saken är fågelliknande saken. Så, hör. Yes. Ner. Yes. Yeah! In med dig. Haha! I'm a genius! Jävlar vad högt det var! Jävlar vad högt. Det gjorde ont i öronen, ska jag säga. Förhoppningsvis så kan ni höra mig över det här. Jag drog upp micken lite närmare så då bör ni höra mig mycket, mycket bättre. Jävlar vad högt. Hopp! Med dig. Aha. Nu förstår jag ingenting. Förvånad. Inte jag heller. Hopp! Framåt! Herregud! Sådär någonting. Frågan är om jag kan komma upp och... yes! I'm MLG! Så, nu så. Jävlar vad högt det ska vara. Jag har faktiskt lite ont i öronen. Så men jag hoppas att ni fortfarande kan höra mig. Jag försöker prata väldigt mycket högre. Och hej! Ja! Och hej, jag är bra! Woho! Som sagt, pusslarna i det här spelet är väldigt, väldigt bra tycker jag. Man blir väldigt glad om man väl får dem. Okej, vad är det där? Oh, no. Okej, okay. Oh, maybe.